Då står vi med Viktor Löbbert, tränare i Preben Boys. Välkommen Viktor. Tack så mycket. Du, Viktor, hur kan ledare och spelare bidra till ett bättre matchklimat tycker du? Jag tror att det är väldigt viktigt att jobba med kommunikationen. Alla sinsemellan egentligen, domare och båda spelande lagen. Just för att någonstans hjälpa varandra, förklara vad som händer för respektive part och därav kunna faktiskt bidra till ett klimat som hjälper alla framåt. Vad tycker du om fair play-trappan som Stockholms fotbollförbund har infört? Jag och vi tycker den är bra. Vi blev ju själva uppmärksammade på den här trappan efter x antal matcher där vi själva inte då hade uppmärksammat att vi faktiskt hade råkat ut för en hel del, både gula och röda kort. Så det var väl egentligen första steget där vi själva började tänka på detta och få till oss just att vi behöver göra något åt detta. Och det kunde vi också uppmärksamma på vårat spel. Vi la väldigt mycket fokus på fel saker och framåt så fick vi också bukt på spelet och det kände vi var alldeles rätt. Så uppmärksammande från förbundet gjorde att vi också hamnade på rätt bana. Så jag tror det är bra att den finns. Vem bär, tycker du, det största ansvaret för matchklimatet? Jag tycker inte man kan säga att någon bär det största ansvaret utan snarare sett det är alla tre parter som framförallt jobbar på planen. De båda lagen vill säga då och även domaren. Till viss del självklart även publiken men de är desto svårare att kontrollera självklart. Men kan de andra tre parterna vara i samspel med varandra, återigen god kommunikation och hjälpa varandra så är man en bra bit på vägen. Tror du att vi kan nå ett 100-procentigt positivt matchklimat? Jag tror faktiskt inte man kan nå ett 100-procentigt. Jag tror vi kan komma väldigt nära. Och kanske kommer man upp till 98-99, men vi spelar fotboll, vi spelar matcher, det är mycket passion, det är mycket känslor. Och så länge vi har den typen av tävling som vi har, då är det svårt att alltid nå det där sista steget tror jag. Och jag vet inte, ska vi nå 99, ska vi nå 100? Det är en fråga man också kan ställa sig. Stort tack Viktor för att du ställde upp. Tack så mycket.